Hej och välkommen till våra påskandakter härifrån Pingstkyrkan Äla. Det finns en mängd olika religioner. Folk tror på en gud eller på flera gudar. Och det gemensamma för så gott som alla religioner, det är att det handlar om vad gudarna vill. Gudarna kommer och tar vad de vill och kräver våran lydnad. Så är det inte med Jesus. Han kom inte för att dominera, han kom för att betjäna. Han som var Gud själv blev en vanlig människa. Tvättade lärjungarnas fötter, besökte den sjuke och den fattige. Han föddes i ett stall, inte i ett palats. Han red in i Jerusalem på en åsna, inte på en stridshäst. Jesus kom inte för att besegra världen, han kom för att besegra ondskan. Han kom med kärlek och inte med vapen. Jesus kommer inte för att ta över ditt liv. Men han vill att du bjuder in honom i ditt liv. Han vill att du och jag låter Jesus få ta del, bli en del av våra liv. För mig är det bästa beslut som jag har fattat. Påskens budskap är att Gud vill ha gemenskap med dig. Jag önskar dig en god vecka och en välsignad påsk.